logaritmen för ett tal med 10 logaritmer så är det ju exponenten som är logaritmen kan man säga. Och basen är ju 10 här så logaritmen är ju 6 för den här. Man kan tänka också logaritmen för 1 miljon kanske lättare, då blir det ju 6. En annan grej är att man kan använda logaritmregel som kommer lite senare i boken. Om man har en sån här logaritm, man har ett tal här, a upp till x, så kan man flytta ner det x:et framför det. Och då blir det ju, x är ju 6 i det här fallet, och logaritmen för 10 är ju 1. 6 gånger 1 blir 6 där. Kanske var lite krångligt, men så blir det i alla fall. Här är det ju tal, logaritmen för 1. Då kan man tänka, vad ska 10 höjas upp med för att det ska bli 1? Och det måste ju vara 0. 10 upp till 0 blir ju 1. Och här ska vi försöka hitta på samma sätt. 10 upphöjt någonting ska bli minus 10. Men då vet vi ju att det kan ju aldrig bli negativt när man tar upphöjt till någonting. Så att det finns inte någon sån, det är inte definierat med andra ord.